Vad har den här glassen att göra med extra dimensioner? Jo, då är det är så att i några teorier som man nu har tyckt varit, varit väldigt spännande så ser de extra dimensionerna ut ungefär som en glass på det här sättet. Vi befinner oss då i spetsen på den här glassen, längst ner i den här tratten. Och sen sticker de här extra dimensionerna ut som en tratt på det här viset och sen så avslutas då med någon spännande geometri här uppe, precis som en sån här glass. Och vad man har hållit på och funderat över nu är hur man med hjälp av en sån här geometri i en extra dimension skulle kunna beskriva mörk energi. Nu har det visat sig att den här matematiken är väldigt, väldigt knepig och kanske har man inte räknat alldeles rätt heller. För det har visat sig att när man studerar de här geometrierna så har man fått problem med att den här struten verkligen ska hålla sig fräsch. Och det verkar som att den faktiskt börjar smälta. Så om man tar en glass, lägger den och smälter i stolen, så illustrerar man ett av de riktigt svåra problemen inom dagens fysik. Det är att få en matematik som håller ihop och kan beskriva den mörka energin, inte minst.